Men jag har en ny karriär framför mig och jag behöver din hjälp att hitta lite klubbor där. Ja. Och jag ska börja speedgolfa i år. Anna som håller kameran just nu har bestämt att vi ska vara med på, jag vet inte hur mycket vi ska tävla i speedgolf. Massor. Men speedgolf, du springer, du slår en boll så snabbt som möjligt, pulsen är uppe. Jag har insett att Apex Pro:na funkar ju, men det är på gränsen till det. Jag skulle vilja ha något lite snällare. Ja. MB:na är ju bra att glömma. Ja. För jag vill kunna komma till bollen och antingen gå efter ordentligt eller svinga lite lugnare men fortfarande få någorlunda kontroll på flykten. Ja. Så jag tänkte mig, Oskar, att det här är ett bra tillfälle att lära tittarna också det här. Men det finns anledning till att man kan göra en custom fit. Det behöver inte bara vara att vi ska slå bollen så långt som möjligt eller så rakt som möjligt, utan det kan vara så att jag vill spela golf på det här sättet och då behöver jag klubbor som hjälper med det. Exakt. Vad är tanken då? Vill du ha en klubba som går långt? Vill du ha en klubba som går rätt så likt det du har idag? Förmodligen vill du ha ett lite lättare skaft, för det kommer vara lite tröttare såklart. Ja. Kanske till och med lite mjukare. Jag skulle säga att du börjar hitta vägen där. Jag har märkt att det går ju snabbare att bli tröttare. Ja. Jag vill personligen upplevelse, jag vill försöka svinga klubban lite lugnare. Mm. För att pulsen är uppe så kommer jag sänka tempot helt enkelt. Bara för det har varit mitt sätt att kontrollera. Men det jag också behöver ha är framförallt då en hjälp om jag inte råkar träffa mitt i klubban. För jag har märkt att givetvis av förklarliga anledningar blir träffen mer spridd. Ja. Och sen tänker jag, vad har du för specs på dina klubbor idag? Är de förlängda? Är det en annan lie? Helt standard längd. 2 grader flat. 2 grader flat. Perfect 6.5. Ja. Men jag har nog en idé här. Vi ska börja med 2 grader flat, men i Paradigm-huvudet. Ja. Sen tänker jag vi börjar med grafitskaft, sen kanske vi får gå upp på stålfiber om det känns väldigt vippigt. Ja. Yeah. Men jag gillar den här kombon med Hazard Silver och Paradigm. Det som är så otroligt bra i den här Paradigm-klubban är ju att vi har AI-träffytan i den här. Yeah. Det är ju något nytt som vi har i Jönklubben i år, vilket gör att man har variabel tjocklek på baksidan av träffytan. Det är ChatGPT som har designat den. Så det du kommer märka är att vi off-center-träffar som förmodligen kommer bli med hög puls, så kommer klubban att dra bollen tillbaka mot mitten förhoppningsvis. Ja, det är lite den. Okej, hur ska vi simulera det här nu då? Okej, jag tar inte och köra 10 jumping jacks och sånt. Ja, nej, det tar vi en annan video. Vi försöker svinga lite lugnare. Extremt bra ljud idag. Den lät jättebra. 85, det är lite lägre. Om jag då försöker utmana mig, nu gör jag en sån här triangle-skär, jag försöker slå lite mot tån. Mm. Han flyttar den så mycket, ja. Jag tror jag flyttar min lite till. Upplever du den på tån? Ja, jag upplever den på tån, men jag tror den träffar mitt. Jag tror faktiskt den var bättre, för den fick högre hastighet. Dock öppnar du bladet lite, ja. Därav högre landningsvinkel och bollflykt höger. Jag ger ett försök till, tåträff, kom igen Max, missar du flit. Ja, den tån. Wow! Där ser du att bollhastigheten går bara ner 3 miles per hour, men längden... Det där är helt sjukt. Alltså, den är alltså... Den är här ute. Ja. Den är inte ens i närheten av mitten. Nej. Bara kollar vi smash factor där, 1.39 jämfört med 1.43. Ja, ja, det är klart det är skillnad. Ja. Men det ger liksom 2 meter i carry. 2 meter i carry, ja, du kanske har en 2 meter längre birdieputt. Ja, för mig så handlar det ju... Min egen syn på speedgolfklubbor är ju mer att transportera bollen så säkert som möjligt däråt. Ja. Som du säger, om det är 160, går den 165 eller 155? Skitsak samma. Ja. Men går den 110, då har vi ett problem. Ja. Ska vi se. Vi tar en liten tunn då. Den var väldigt tunn. Den var väldigt tunn. Ja, men vad händer med ett sånt här skaft, Oskar, om jag blir väldigt ryckig? Du blir väldigt ryckig? Ja. Prova en gång. Jag tror att du kommer känna att det blir lite vippigt på grund av att det är så pass lätt. Jag vet inte vad. Känner det du någon skillnad där? Jag nu kommer bollträffen ta över vad du kände, men... Jag ska försöka slå en... Men det är bra. Jag tycker faktiskt att det skaftet håller i sig. Det höll sig väldigt, väldigt bra. För att vara ett rent grafitskaft. Ja. För det är väl egentligen det jag också kan se. Givetvis, utöver att man blir trött. Mm. Hög puls, lite känsla, lätt för mig om det är kort och snabb. Liksom. Ja. Lugn och fin. Okay, vi testar detta. Detta känner du till, MMT-skaftet. Titta, den känner jag.
Där har vi lite tyngre stålfiberskaft istället för ren grafit. Där har du alltså vridstyvheten av ett stålskaft, men vikten blir närmare ett stålskaft också, men det känns mer lättspelat än vad stålet kommer göra. Det är inte riktigt lika tungt att vrida runt. Åh, vad jag tycker om hur det ser ut. Det är jag hemma. Framförallt extremt snygga skaft. Ja. Det hade varit bättre om det hade varit blå. Skicka till England och lacka. Varför det missar jag? För mycket konferens. Jag vet, det här trodde jag inte skulle säga, men jag tror inte jag tycker det här känns lika bra. Nej, jag håller med dig. Jag tycker det här känns oerhört bra. Speciellt. Ja. Ja. Jag svänger lite snabbare än dig, men jag tycker fortfarande att detta hänger med väldigt bra. Så det är ett skaft som passar väldigt många golfare. Får jag prova en sak? Kan vi byta tillbaka? Nu är jag lite jobbig med det. Absolut. För jag får ju inte ha en... Nej, vad är reglerna med? I speedgolf? Hur många klubbor får jag ha? Max 7. Max 7. Du får inte ha mer än 4 klubbor. Okej, så jag får ha 4 klubbor var och en bör vara en... Spelar jag med putter i år? Jag gör ju det. Nej, jag puttar utan putter. Så jag behöver ha 4 klubbor i bagen, Oskar. Så det innebär att jag behöver ha en lång klubb och jag behöver ha en wedge. Så behöver jag 2 sådana här. Ja. Vad pratar vi? Lång klubb och driver. Ja. Tänker jag. Eller till och med kanske 3-3an som vi testar ut. 3-3an tror jag ligger väldigt het till. Men... Genklubbmässigt tänker jag... Ja. Är det 4 klubbor med putter inkluderad? Ja. Okej. Okay. Så vad jag gjorde ofta var att jag puttade med min wedge. Jag har ju lite känsla i tassarna så jag är tydligen lika bra på det som en putter. Vilket lämnar oss med 2. Hur långa banor ska du spela? Är det liksom... Är standardlängd typ gul tee. Standardlängd gul tee, ja. Så jag kommer behöva ha 2 klubbor som jag kan anpassa lite längd med också. Vilket det här skaftet kändes ju larvigt bra även där. Där tror jag ju faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Du slår ju så pass långt. Ja. Så att från vanlig gul tee behöver du ens en spon. Kanske inte. Nej, den här är järnfyra. Ja. Inte dumt. Nej. Frågan är hur det funkar när jag har lite slut på energi. Jag får aldrig slut på energi. Så kanske typ 4... Jag tänker 4-6a... 4-7a approach wedge. Och så putter. Ja, den ligger bra till. Den ligger bra till. Jag är faktiskt förvånad över hur bra det här känns även med de här korta... Touch i finislagen. Och då räcker det ju att lägga upp bollen lite snyggt istället för att behöva bägga. Det tar ju tid. Det har du faktiskt rätt i. Ja. Det har inte jag tänkt på. Nej, man får tänka efter lite. Spingolf har du med? Jag kanske ska börja. Ja. Om du tycker om att springa. Ja, det kort kan vi ta någon annan. Nej, det har du rätt i. Förlåt, det behöver man inte alls. Om jag gillar den. 4... Vad sa vi mer? 7. 4-7a. Coolt. Det enda jag behöver. Eller hybriden. Faktiskt. Om vi kör den hybriden du hade, det är ju med samma skaft som det är i denna. Ja. Så ställer du den på... Istället för att ställa ner den en grad från 4 så kanske du ställer upp den en grad då. Ja. Då kommer du ha någonting som glider igenom ruffen lättare än en 4 också. Får lite mer användningsområde. Nu tittar det här för man har experter. Mm. Men det har jag aldrig tänkt på. Och sen slår du ju den här järnsjuan 167 meter, vilket är ganska mycket längre än vad du slår Apexbron idag förhoppningsvis. Så är det. Så att jag tror hybrid järnsju räcker och sen en A-wedge för att få loftet så att du kan använda den lite runt green och slå den in på green. Du kommer slå ganska långt med A-wedgen också så att du kommer vilja slå lugna slag och då behöver vi loft för att inte få en bollflykt som är för låg. Så det tror jag absolut. Hybrid järnsju, A-wedge och putter. Intressant. Ja, jag är faktiskt med dig. Jag tycker det låter jätteklokt. När vi ändå då, innan vi avslutar det här, bara för att spelare ska förstå vad det vi pratade om lite tidigare. Nu står jag här och slår en järnsjua. Den här gick jag ju på. Det här är ju min vanliga svinghastighet typ. Ja. 167 meter carry. Varför är inte det här rätt klubba för mig av den nivån golfare jag är? Jag skulle säga att den går lite för långt. Ja. Det blir väldigt många wedges som ska in i sättet. Det funkar ju när du har en wedge och det är det du får ha. Ja, okej. Men... Jag hade ju sett, om du hade spelat där med standardloft så hade jag ju sett att du kanske har 4-5 wedges. Mm. Och då får du för många klubbor helt plötsligt. Ja. Det man kan göra
om man vill ha den här lätta känslan, att det är väldigt lättspelat, bollen går väldigt rakt, jag gillar vad jag ser. Ja, vi kan stronglofta 3 grader och vi kan weaklofta 3 grader, så att vi kan få upp den här 3 grader i loft, då går den helt plötsligt inte lika långt längre. Mm. Så att är man en bättre golfare, ja, men som dig, och vill spela det här sättet som det är som väldigt snyggt. Det är ett vanliga sätt liksom. Ja, men weakloftar det till det loftet där du känner att okej, nu gick 7an den längden jag vill ha. Säg att du vill slå den 160, ja, men weakloftar den 2 grader så kanske du är det. Intressant. Mm. Jättebra. Mm. Och jag tycker återigen, det är liksom lite av poängen jag vill få fram här också, att bara för att det är längden till exempel, måste ju inte det vara det vi nej. Eftersträvar. Nej, nej. Finns det bra grejer med att slå ner 770 meter? Säkert. Ja. Men det finns andra problem vi skapar också. Jag skulle säga, svingar man XT för att slå ner 760 meter så är det optimalt. Du behöver inte slå dem mycket längre än så. 170 meter max. Ja. Slår du ner 780 meter, ja, då kanske vi har fel off på grejerna. Ja. Ja. Intressant. Så jag har en koll på driver, fairwaywood, hybrid, ska stoppas i vägen, och mitt speedgolfset. Mm. Stort tack, Nyman. Snyggt. Tack själv. Ja, det är lika roligt.